Stick härifrån. Du hör inte hemma här. Jessicas röst gärd, skarp som en rak kniv, och skar igenom bröllopsmarschen. 150 gäster tystnade. Jag stod där mitt i den stora salen, täckt av vita blommor, och tittade på min nya svärdotter i sin sidenklänning för $8,000, med ansiktet rött av ilska och munnen fortfarande darrande av stolthet. Min son Kyle stod bakom henne, chockad som om han hade blivit slagen av vinden. Jag sa ingenting. Jag nickade bara lätt, rättade till skjortfärgen och vände mig om och lämnade bakom mig solet från brudens släktingar. Jag gick inte av skam, utan för att jag förstod att det var dags att lära ut en läxa jag hade lovat min fru hela mitt liv. Läxan om tacksamhet, den som min son just hade förlorat på den lyckligaste dagen i sitt liv. Mitt namn är Frank Mason. Jag är 58 år gammal. Jag är elektriker och ägare till en liten butik i utkanten av Chicago. Hela mitt liv har jag bara kunnat arbeta med mina händer, med sladdar, med lukten av svett och gnistor, inga examina, inga visitkort. När jag uppfostrade min son, byggde mitt hus och levde på min egen ansträngning. Kyle är allt jag har kvar efter att ha förlorat min fru Helen, kvinnan som lärde mig att sann kärlek inte handlar om att prata mycket, utan att göra utan att stanna. Jag minns fortfarande den sista kvällen innan Helen dog. Hon tog min hand och sa svagt: älskling, oavsett hur högt vår son kommer i sina studier, låt honom inte glömma de här händerna, lovade jag henne. Ett löfte jag trodde att jag hade hållit fram till idag. Bröllopet hölls på Riverside Country Club, en plats där varje golvplatta förmodligen kostar mer än min månadslön. Jessica, Chiles fru, valde den platsen för sin klass. Från början visste jag att jag inte hörde hemma i den världen. Människor i Armani-kostymer, guldklockor, som pratade med nasala röster och halvleenden. Jag anlände i min $300 kostym, samma som jag bar på min sons examen för 4 år sedan. Mitt i den där folkmassan var jag som en bläckfläck på en vit duk. Men jag brydde mig inte. Jag kom för att se min son lycklig, inte för att imponera på någon. Innan bröllopet betalade jag tyst hälften av festkostnaderna eftersom Kyle sa till mig: Jessica vill att allt ska vara perfekt. Pappa! Jag nickade. I mitt liv hade jag aldrig känt till perfektion. Jag visste bara hur man gjorde tillräckligt. Men i hennes ögon verkade pengarna jag arbetat så hårt för att tjäna vara värda ingenting. När Jessica skrek, stick härifrån, kände jag ingen ilska, bara en kall tomhet i bröstet. Jag tittade på min son, han som brukade följa mig runt i butiken, han som bad mig: pappa, jag vill bli elektriker som du. Nu sänkte han huvudet utan att våga titta på mig. Jag vände mig om, gick långsamt mellan den upplysta borden och passerade blickar av medlidande och förakt. För varje steg hörde jag Helens röst i mitt huvud. När ett barn glömmer tacksamhet, låt det lära sig igen med priset av att glömma. Jag klämmer telefonen i handen utan att gråta, utan att bli arg. Jag visste bara att efter idag skulle inte bara ett bröllop ställas in, utan en lektion skulle börja. Innan du fortsätter, prenumerera på kanalen Williams Revenge Stories och berätta för oss var du lyssnar från i kommentarerna nedan. Nästa morgon, innan solen tittade fram genom fönstret, var jag redan vaken. Elektrikerns gamla vana, att vakna tidigt, göra ett starkt svart kaffe och sätta sig ner för att lyssna på klockans tickande i det lilla huset. Jag byggde det här huset med mina egna händer för mer än 30 år sedan, tegelsten för tegelsten, tråd för tråd. Helen brukade säga: huset behöver inte vara stort, bara tillräckligt för att sova i lugn och ro. Nu var det bara jag kvar med min knarrande trästol och en kopp kallt kaffe. Jag öppnade min telefon och tittade på fotot som någon hade skickat mig igår kväll. På fotot skrattade Jessica bland sina universitetskompisar, hennes ansikte upplyst av ljusen, och jag i fjärran. Bara baksidan av min grå jacka syntes, lät hopkurad. Jag skrattade mjukt. Kanske var det i det ögonblicket hon kände mest skam. När folk såg skuggan av en elektriker i mängden av smokingar. När Helen levde trodde hon alltid att världen inte var uppdelad i klasser, utan i hur människor såg på varandra. Men det verkar som att jag hade fel när jag tror att min son också trodde det. Jag minns tydligt första gången Kyle tog hem Jessica. Hon tittade sig omkring i verkstaden, på ståltrådsrullarna, kopparrören, lukten av maskinolja. Sedan log hon. Så intressant. Jobbar du här? Nej, sa jag till henne.
Det här är platsen där jag försörjer min familj. Hon tystnade. Hennes leende förblev artigt, men hennes ögon var redan långt borta och Kyle tittade på mig med oroliga ögon. Pappa, Jessica är lite annorlunda än oss, men hon är en bra människa. Jag nickade och insåg att jag inte ville försätta honom i en obekväm situation. I det ögonblicket såg jag bara min son förälskad. Och jag mindes Helens blick den dagen jag friade till henne, full av tillit. Jag brukade tro att kärlek kunde överbrygga alla klyftor, även mellan en arbetare och en utbildad person. Men igår kväll, stående i den gyllene hallen, förstod jag att det finns avstånd som inte mäts i pengar, utan i falsk stolthet. Jessicas familj kom från den intellektuella världen. Hennes föräldrar var professorer, advokater, och hennes vänner var alla kollegor från Chicago. De talade med ord jag inte förstod, och det verkade som om de gjorde det. Bara för att betona att jag inte förstod. När jag hälsade på dem log de artigt, som om de pratade med en chaufför eller en servitör. Jag försökte att inte ge det någon betydelse, men varje blick, varje leende var som ett litet skärsår, som långsamt sårade det jag alltid har bevarat, arbetarens stolthet. Kyle var annorlunda. Han försökte medla. Han erbjöd mig ett glas vin och viskade, pappa, oroa dig inte. Människorna här är bara lite annorlunda. Jag tittade på honom och log sorgset. Oroa dig inte, grabben. Jag är van vid att arbeta under lysrör, inte giskronor. Men den kvällen, när Jessica stod mitt i hallen med blekt ansikte och stålkalla ögon, visste jag att lite annorlunda var en underdrift. Hon var inte bara annorlunda, utan hon ville inte ha något att göra med de rötter. Hennes man kom ifrån. Och i hennes ögon var jag inte hennes svärfar. Jag var en fläck på hennes perfekta brudklänning. Jag tog en klunk kallt kaffe och mumlade för mig själv. Älskling, vår sons värld är verkligen stor. Men det verkar som om man har glömt vägen hem. Den eftermiddagen värkte mitt huvud fortfarande efter den sömnlösa natten. Men rösterna, blickarna på festen ekade i mitt huvud som surret från en läckande transformator. Jag minns inte vem som började samtalet först. Jag minns bara det vänliga leendet från M.R.S. Miller, Jessicas mamma, när hon närmade sig mig medan gästerna gick vidare till huvudmiddagen. Mr. Mason, började hon med en röst mjuk som bröllopstårtsglasyr. Kan jag stjäla ett par minuter? Jag reste mig upp med avsikt att ge henne min plats, men hon gestikulerade med handen. Det är inte nödvändigt. Jag vill bara säga något enskilt. Det är lite bullrigt här. Vi gick ut i hallen där väggarna var täckta av oljemålningar och ljuset reflekterades i kristallkronorna. Herr Miller, hennes man och deras son Daniel, som arbetade på en investmentbank, väntade redan. Då låg alla överdrivet artigt mot mig. Jag hade redan sett den sortens leende hundratals gånger, det som folk använder för att dölja sitt förakt. Du måste vara trött, började fru Miller. Det är många människor idag. Atmosfären är lite annorlunda än vanliga sammankomster. Jag log. Oroa dig inte, jag är van vid att arbeta bland ljudet av borrar och lukten av svetsning. De här starka ljusen är mycket trevligare, tvekade hon. Sedan sa hon som om hon var rädd för att förolämpa mig. Vi tänkte bara att efter middagen kunde ni gå och vila tidigt. Resten av sällskapet kommer att vara ganska professionellt. Det är alla vänner från Jessicas universitet. Juristpartners, professorer och unga människor brukar prata mycket om sina yrken, om juridik, om politik. Lite tråkigt för någon utanför den världen. Jag tittade på dem. 3 ansikten med samma leende. Jag förstod deras vink. Du hör inte hemma här, svarade jag långsamt och försökte hålla en mjuk ton. Nåväl, tack för rådet, men idag är det min sons bröllop. Jag tycker att jag borde stanna tills bruden och brudgummen åker på smekmånad. Leendet på deras ansikten frös till som torr färg. Fru Miller nickade lätt, och herr Miller svarade, naturligtvis är beslutet ditt. Vi ville bara att allt skulle gå bra. När de vände sig omsåg jag Daniels blick gå ner till mina gamla skor och sedan till min Seiko-klocka med den slitna färgen. Den blicken sa allt. Jag återvände tyst till mitt bord och försökte le mot min gamla vän, Mike, målaren jag hade bjudit in. Allt bra, Frank? Frågade Mike. Jag nickade och hällde upp lite mer öl. Allt bra. Bara det. Det verkar inte råda någon brist på elektricitet här, men det är kallt ända in i benet.
Mikes skratt dog ut när han insåg att jag inte skämtade. Jag satt där och tittade på mousserande vinglas, de böljande sidenklänningarna, och jag förstod. Ikväll var jag inte bara gäst på ett bröllop, utan en gäst i en annan värld. Jag mindes när Kyle var liten. Varje gång en vän gjorde nära av honom för att han hade kläder fläckade med olja, sa jag till honom, det spelar ingen roll, grabben. Olja fastnar bara på kläderna på människor som arbetar. Men ikväll kunde den frasen inte rädda mig från känslan av att vara utraderad ur min egen sons minne. Festen började. Musiken lät mjuk som sammet. Rötvinsglasen visades under kristallljusen. Jag satt vid bord 10 i ett avskilt hörn nära fönstret bredvid Mike och Tonys par, mina tidigare grannar från Cicero-Avena. De klädde sig enkelt, försjunkna i ett hav av kostymer och balklänningar. Jag tittade mig omkring. Vid huvudbordet satt Jessica mellan sina föräldrar, hennes ansikte strålande som om det vore hennes kröning. Kyle låg bredvid henne, något påtvingat. Jag kunde inte klandra honom. Jag visste att han försökte vara en bro mellan två världar, arbetarnas värld som jag, och världen av makt, titlar och pengar som hans fru älskade. När den första rätten serverades höjde M.R.S. Miller sitt glas för brudeparets lycka och för en ljus framtid. Jag höjde också mitt glas och klirrade försiktigt med mikrofoner. Vinet smakade mer bittert än vanligt. Jag hörde vid bredvidbordet gruppen av vänner från Jessicas universitet pratade om juridiska fall, kontrakt och aktier. Ibland skrattade de, tittade i min riktning, viskade något och skrattade tyst igen. Den sortens skratt jag hade hört många gånger i bidgivningar, halvt hånfullt, halvt fnisande. Halvvägs genom middagen kom en homosexuell man, Mr. Peterson, en mångårig partner i familjen Miller, fram. Han skakade min hand, hans blick något frågande. Är du Chiles pappa? Ja. Pojken har väldigt tur. Jessica är en tjej med en ljus framtid. Han sa tur med en ton som folk brukar använda för att prata om någon som just vunnit på Lotto. Jag log bara, men inombords kände jag en liten knakande ton, som en glödlampa som slocknade. Med huvudrätten blev stämningen i salen ännu konstigare. Jessica lutade sig mot M.R.S. Peterson och sa tillräckligt högt för att jag skulle kunna höra. Kyle har väldigt tur som har sin familjs stöd. Hans pappa är en bra människa. Han är bara från en annan värld. En annan värld? Frågade M.R.S. Peterson och höjde på ett ögonbryn. Han är en manuellarbetare, du vet, men väldigt hängiven. Jag respekterar alltid människor som honom. Jag hörde varje ord, varje stavelse som valdes med en skalpelsprecision. Människor gillar honom. Inte som oss, utan som dem. Jag tittade på min son. Han hörde, men låtsades som om han inte gjorde det. Han hoppades säkert att jag inte hade hört. Jag tog en klunk öl långsamt. I det ögonblicket kom jag ihåg Helen. Hon brukade säga, om folk dömer dig för ditt arbete, låt dem brinna i sin egen stolthet. Men idag brände den elden ingen annan än mig. När musiken började spela bjöd Kyle in Jessica till dans. De två låg strålande under ljuset. Jag satt kvar och såg min son snurra med kvinnan han trodde var hans livs kärlek. Men i hennes ögon såg jag en annan blick, den hos någon som planerade att sudda ut en del av det förflutna. Och jag förstod att ikväll inte bara var en bröllopsfest. Det var ett avsked mellan en far och en son, mellan två världar som bara delade ett efternamn. Halvvägs genom festen reste jag mig upp och gick ut på terrassen för att få lite luft. Det gula ljuset silades genom glaset och reflekterade min bild. En man i en sliten kostym, lätt hopkurad. Den vilsna blicken mitt i en galakväll. Skrattet, klirret av glas och jazzmusiken kom bakifrån som en konstig vind. Just när jag skulle ta fram en cigarett hörde jag Jessicas röst från dörren. Hon pratade med Mr. Peterson med samma söta leende, men varje ord var vast som en glasbit. Ja, visst, Chiles pappa är en bra person. Han är oberoende, hårt arbetande, men lite annorlunda än oss. Alla är inte vana vid advokatkretsen, du vet. Ja, jag förstår, svarade Mr. Peterson med en något sympatisk ton. Hur som helst, manuellt arbete är också värdefullt. Jessica skrattade mjukt. Ja, naturligtvis, så länge de inte glömmer sina gränser. Jag minns inte hur länge jag stod där. Jag kände bara nattvinden frisa om bröstet. Gränser, sa hon.
Gränsen mellan de som har en examen och de som bara har sina händer. Jag tittade på mina händer, de tjocka förhårdnaderna, naglarna med lite metalldamm. Jag brukade vara stolt över dem eftersom de hade försörjt min familj i 30 år. Men ikväll blev de händerna en symbol för underlägsenhet. Jag återvände till bordet. Kyle pratade med sina vänner med ett påtvingat leende. Jag satte mig ner och försökte hitta hans blick, men han tittade bort och låtsades vara upptagen med sin telefon. Jag förstod. Han var rädd för att känna skam, rädd att hans vänner skulle veta att hans far inte var advokat eller professor, utan bara en vanlig elektriker. Plötsligt tystnade musiken. Den ceremonimästaren bjöd in bruden och brudgummen att hålla ett tal. Jessica gick upp på scenen och tog mikrofonen. Hon talade om kärlek, om drömmar, om ansträngningen att övervinna skillnader i livet. Alla applåderade högljutt, men jag hörde den dubbla betydelsen bakom varje ord. Skillnader i livet. Hon pratade om mig. När ljuset pekade rakt mot scenen såg jag Chiles ögon. Han tittade inte på mig, utan på golvet. För ett ögonblick insåg jag att jag hade förlorat sonen som jag trodde skulle bära namnet mig som med stolthet. Fru Miller, som satt vid ett bord i närheten, vände sig till sin man och viskade. Jag oroar mig för att herr Mason känner sig malplacerad. Han ryckte på axlarna. Nåväl, men han kommer att vänja sig. Sådana som man brukar inte stanna länge på fester. Jag drack min öl i en klunk. Det brände i halsen. Sådana som han. Den frasen fastnade djupare än en knop i veckan. Plötsligt tänkte jag på Helen. Hon trodde att folk skulle se det sanna värdet av en person om de levde med anständighet. Men Helen, det verkar som att världen har förändrats. Nu bryr sig folk inte om hur man lever, bara vad man har på sig, vid vilket bord man sitter och vilket av deras språk man talar. Jag reste mig upp och rättade till min slips. Bara en tanke i mitt huvud. Om jag stannade längre skulle jag göra något jag skulle ångra. Jag gick ut på terrassen. Jag tog ett djupt andetag. Och i det ögonblicket hördes Jessicas röst bakom mig. Herr Mason, vi behöver prata. Jag vände mig om. Hennes blick hade inte längre den där falska artigheten. Hon var redo för vad som skulle komma, och det var jag också. Den kvällen, precis innan den riktiga stormen började, tog hon mig upp på taket. Månskenet spilldes över den konstgjorda sjön bakom restaurangen. Vattnet glänste som om det var täckt av silver. Musiken inifrån kunde fortfarande höras, blandat med glatt skratt, när om ingen märkte att den höll på att raderas från sin egen som sällskap. Jessica stod rak, händerna knäppta framför bröstet. Hennes röst var lika flytande som någon som talar inför en domstol. Herr Mason, jag tror att det är dags för dig att gå och vila. Du har redan sett ceremonin, tagit foton, ätit middag. Resten är bara dans och samtal mellan kollegor. Jag tittade henne rakt i ögonen med en röst fortfarande lugn. Och jag vill bara stanna kvar för att se min sons leende i några minuter till. Det är det enda jag kom för. Jag förstår, sa hon, hennes leende bleknade. Men detta är en mycket viktig händelse för oss. Kyle går in i en annan värld, och jag vill inte att något ska hindra det steget. Syftar du på mig? Frågade jag långsamt. Jessica var tyst en stund, sedan nickade hon. Ja, du är hans far, och jag respekterar dig. Men vi är olika. Jag vill inte att mina kollegor ska tro att jag kommer från en lägre klass. Jag skrattade mjukt, tyst. En lägre klass? Jag visste inte att det fanns en lag som föreskrev att elektricitet måste flöda från de rika till de fattiga. Hon rynkade pannan. Missförstå inte mina ord. Du kan vara stolt över ditt arbete, men snälla förstå, ikväll handlar inte om dig. Det handlar om oss, människor som bygger en framtid. Människor med utbildning, med en position. Med en position, upprepade jag och tittade på hallens starka ljus i fjärran. Så, enligt dig, är din mans pappa. En rynka på det perfekta bröllopsfotot. Jessica bet sig i läppen och försökte hålla rösten låg, men utan att dölja sitt förakt. Frankt, jag vill inte att det ska bli pinsamt. Gå bara tidigt. Folk kommer att förstå. De kommer att säga att du är trött. Det är det bästa sättet för allt att flyta på smidigt. Jag stirrade på henne länge. Bakom den felfria sminkningen såg jag tydligt en flicka livrädd för att det skulle upptäckas att hon inte hörde hemma i den värld hon försökte komma in i.
Men istället för att slåss med sin karaktär valde hon att trampa på andra för att klättra ytterligare en stegpinne. Jag rörde mig inte. Jag är inte trött, Jessica. Jag är här för att jag betalade för den här festen med nästan ett års arbete. Och om du skäms för det, då borde du skämmas. Hennes ansikte blev rött. Hennes ögon blixtrade av ilska. Förstår du verkligen inte vad jag säger? Självklart gör jag det. Säger du åt mig att gå härifrån? Hon bet ihop tänderna. Ja, om du vill höra det direkt, gå härifrån. Du generar mig inför alla. Hennes röst ekade genom glasdörrarna och i samma ögonblick verkade musiken i hallen också upphöra. Jag vände mig om och såg Kyle stå några steg bort, hans ansikte utan en droppe blod. Jessica, stammade han. Vad säger du? Jag säger sanningen, ropade hon. Jag vill inte att din pappa ska förstöra vår kväll. Världen. Omkring mig blev fullständigt tyst. Jag hörde ingen musik, inga röster, bara Helens röst, som om den kom någonstans ifrån, mjuk och ledsen. När någon glömmer tacksamhet, bli inte arg. Låt dem lära sig för priset av att de glömmer. Jag andades ut långsamt. I mitt sinne hade ett beslut just fattats. Ingen i salen dansade längre. Musiken tystnade mitt i en låt som om strömmen hade brutits. Hundratals människor tittade mot terrassen där jag var. Jessica andades fortfarande tungt, hennes ansikte blekt av ilska, medan Kyle förblev orörlig som en staty. Jag sa inte ett ord. Jag bara stoppade handen i fickan, rättade till slipsen och tog fram telefonen. Vad gör du? Frågade Jessica med darrande röst. Ringer en vän, svarade jag. Någon som perfekt förstår gränsen du just nämnde. Jag ringde numret till Richard Steinberg, chefen för mina konton på Först Nationalbank, en person vars namn ensamt indikerade att samtalet var viktigt. När Richard svarade satte jag det på högtalare, min röst lika lugn som om jag läste ett kontrakt. Richard, jag vill aktivera specialklausulen på 2 studielån, kontona tillhörande Kyle Mason och Jessica Miller. Hela terrassen blev tyst. Jessica rynkade pannan. Vilka lån? Jag tittade inte på henne. Jag bara pratade i telefonen. Jag vill begära full återbetalning av amortering och ränta med omedelbar verkan. Richard tvekade. Frank, är du säker? Det är över $425,000 totalt. Vet du det? Jag nickade. Jag är säker. Jag har precis blivit informerad om att de inte längre behöver mitt deltagande i sina liv. Jag respekterar bara deras önskan. Jessica tog ett steg tillbaka. Du ljuger. Jag bad dig aldrig om lånade pengar. Jag vände mig mot henne, ljuset reflekterades i mina ögon som eld. Nej. Vem tror du då betalade för dina 3 år i juridik på Northwestern för 82 000 om året? Vem betalade för förberedelsekursen för advokatexamen, laptopen, lägenheten nära universitetet och bilen du kör? Hennes läppar darrade. Jag trodde att mina föräldrar. Dina föräldrar betalade 15 000 om året. Resten 47 000 om året. Det var jag. Kyle närmade sig med bruten röst. Pappa, är det sant att du också betalade för mig? Jag nickade. 3 400 varje månad i 3 år utan att missa en enda betalning. Jag höll upp telefonen för att visa dem överföringshistoriken. Varje linje var tydlig. 15 september 2021, överföring 7 600 amerikanska dollar. 15 oktober 2021, överföring 7 600 amerikanska dollar. 15 november 2021, överföring 7 600 amerikanska dollar, stammade Jessica. Det kan inte vara så. Jag visste inte. Självklart visste du inte, avbröt jag henne. För du frågade aldrig. Folk frågar inte var pengarna kommer ifrån när de tycker att de förtjänar dem. Ingen andades. Gästerna där inne trängdes nu med telefoner i händerna, blixtarna blinkade. Jag hörde några viskningar. Är det svärfan? Är de skyldiga honom pengar? Jag lade på. Jag stoppade telefonen i fickan och sa tyst. Börjar nu. Du och din man har 30 dagar på dig att betala. Om ni anser mig vara en fläck, rengör den då med era egna pengar. Jessica backade helt. Tårarna började falla medan Kyle stirrade på mig med en blandning av förvirring och skam. Jag vände mig om utan att säga ett ord till. Jag gick genom folkmassan som skildes åt för att släppa mig förbi och hörde bara fragmentariska viskningar.
En kvinna sa tyst. Den där faren, hon behövde inte skrika. Hon var bara tvungen att säga sanningen. Jag gick ner för trapporna. Den kalla vinden träffade mitt ansikte, men inombords kände jag en märklig värme. Kanske för att jag just hade slagit om strömbrytaren på den första lektionen min son skulle behöva lära sig själv, läxan om otacksamhetens pris. Jag minns fortfarande ljuset i hallen när glasdörren öppnades efter Jessicas skrik. Gästen stod stilla. Musiken tystnade mitt i en sång. Bara det mjuka klirret från glas kunde höras. Jag vände mig om för att titta. Ett hav av nyfikna, medkännande, rädda ögon. Men märkligt nog skrattade ingen längre. Jessica darrade, hennes läppar var bleka, hennes blick sökte igenom rummet som om hon letade efter en väg ut. Hon försökte skrika igen som för att rädda sin stolthet. Det kan du inte göra. Det är din sons bröllop, svarade jag. Min röst så djup och mjuk att bara de närmaste kunde höra mig. Och det är också pengarna jag betalade så att min son kunde vara på det här bröllopet. Jag skrek inte. Jag berättade bara sanningen. Men i luften ekade det som åska. Kyle närmade sig, blekt i ansiktet. Pappa, är det sant att du betalade allt för oss båda? Jag nickade, inte för att få tacksamhet, utan så att ni båda fick chansen att flyga långt. Men om de där vingarna används för att förakta marken, så kanske jag kopplade kretsen fel. Den meningen tystade hela salen. En gäst viskade, han har rätt. Vem kan sparka ut en pappa på det sättet? Fru Miller närmade sig och försökte hålla sig lugn. Frank, snälla, låt oss inte skapa en scen. Vi kan prata enskilt för att undvika missförstånd. Jag vände mig till henne. Min röst var inte högre, utan skarp som en elektrisk gnista. Det finns inget missförstånd. Du sa det väl. Det här handlar om image, eller hur? Jag hjälper dig bara att visa din sanna image. Sedan vände jag mig till Jessica. Du sa att jag är okunnig. Det är sant. Jag har ingen juristexamen. Jag har ingen doktorsexamen, men jag vet vad ett kontrakt är och jag förstår klausulen du just bröt. Respektklausulen. Jessica bröt ihop och gråt, hennes ansikte fläckat av mascara. Hon stammade. Du gör din son generad. Jag tittade på Kyle, hans ögon fulla av förvirring. Nej, Jessica, du gjorde honom generad. Jag tände bara lampan så att han kunde se. Jag tog fram min telefon, öppnade bankappen och visade den för Mr. Peterson, gästen som var närmast, den som hade lett artigt mot mig under middagen. Kan du bekräfta för mig vad den här raden säger? Han tittade och nickade. Månadsöverföring, privat studielån, Kyle, Mason och Jessica Miller. 37 gånger utan att missa en enda månad. Ett så spred sig genom hallen som en elektrisk ström genom ett metallnät. Jessica kollapsade i en stol och täckte ansiktet med händerna. Mrs. Miller tog ett steg tillbaka, blekt ansikte. Kyle stod förlamad och rörde läpparna utan att kunna säga ett ord. Jag gick långsamt ut ur hallen och lämnade efter mig en blandning av blickar, medkänsla, rädsla och lite beundran. När jag gick till parkeringen hörde jag någon tyst säga bakom mig, det finns blixtar som inte dödar någon utan bränner all lögn. Jag vände mig inte om. Jag bara satte mig i bilen, startade motorn och såg bröllopsljusen blekna i backspegeln. Min son var fortfarande där, vilse bland andras ljus, och jag kände, för första gången på många år, att mörkret framför mig var ljusare än ljusen jag lämnat bakom mig. Jag körde långsamt längs vägen vid sjön, gatlyktorna reflekterades i vattnet, gula fläckar suddades ut på vindrutan. Jag satte inte på radion, och jag tänkte inte heller på skrattet eller applåderna från bröllopet. Det fanns bara ett ljud jag kunde höra, det från min egen tystnad. De säger att tystnad är guld, men den natten vägde det som bly. Varje gång jag kom ihåg Chiles ansikte kände jag en smärta i hjärtat. Pojken sa ingenting när Jessica förolämpade mig. Han försvarade mig inte. Han stoppade henne inte. Han bara stod där som ett vilsekommet barn i en folkmassa. Han kände inte igen mig längre. Jag frågade mig själv, Helen, om du levde, vad skulle du göra? När jag kom hem stängde jag av motorn men stannade kvar i bilen. Det lilla huset var mörkt. Endast ljuset från verandan lyste upp vårt bleknade bröllopsfoto. Jag gick in och tände kökslampan. Lukten av gammal färg, den välbekanta doften av maskinolja blandad med en namnlös tomhet. Jag lade nycklarna på bordet och öppnade min bärbara dator.
På skärmen fanns listan över betalningar som jag noggrant hade sparat under de senaste 3 åren. Varje rad var en månad av mitt liv. $3,400 för Kyle, $4,200 för Jessica. Jag hade noterat varje detalj så att han kunde flyga högre. Nu när jag tittade på det kändes varje siffra som ett skärsår i min handflata. Jag granskade avsnittet om bröllopskostnader. $7,500 för lokalen, $5,000 för banketten, $4,000 för fotografen. Jag minns att när jag skrev under kontraktet frågade chefen: "Vill du att ditt namn ska stå på fakturan?" Jag skakade på huvudet. "Det är inte nödvändigt. Bara lägg till brudgummens familj." Och nu var brudgummens familj uteslutna från sin egen fest. Jag öppnade en låda och tog ut bourbonflaskan som Helen hade köpt innan hon dog. Hon sa till mig: "Spara den. Drick den när vår son tar studenten." Jag gjorde precis det, bara det att jag inte förväntade mig att min son också skulle ta studenten i otacksamhet efter college. Jag hällde upp ett litet glas och smuttade på det. Min hals brann, men mitt hjärta förblev kallt. I mitt huvud ekade Helens röst igen. "Om vår son en dag glömmer tacksamhet, slå honom inte eller skrik åt honom. Låt livet lära honom i mitt ställe." Jag tittade mig omkring i huset. Allt var så tyst. Jag kunde höra klockan tickande. På bordshörnet fanns fortfarande repan som Kyle gjorde när han var pojke och övade på att koppla en krets. Då tänkte jag på att laga den, men bestämde mig sedan för att lämna den som ett spår av hans barndom. Nu, när jag tittade på den, såg den ut som ett gammalt sår. Torrt, men smärtsamt vid minsta beröring. Jag skrev några rader i en gammal anteckningsbok med slitet läderomslag. 15 september 2024. Idag förlorade jag min son, men kanske räddade jag just den man han kommer att bli. Jag stängde anteckningsboken och suckade. Det fanns inga tårar, ingen ilska, bara en överväldigande trötthet, som om all elektricitet i min kropp hade stängts av. Och i det mörkret visste jag att läxan bara hade börjat. Nästa morgon smög sig solljuset genom gardinerna, men huset förblev kallt. Jag gjorde kaffe och satte mig vid köksbordet, samma plats där jag i mer än 10 år åt Kyle och jag frukost varje dag innan han började skolan. På väggen hängde fortfarande hans examensfoto, blå klänning, strålande leende och mig bakom med handen på hans axel. Nu när jag tittade på det såg jag i mina ögon ett liv av förtroende. Jag stirrade så länge att kaffet blev kallt. Utanför körde bilar bullret förbi, men inne i huset förblev alltid en dödstystnad. Jag öppnade den bärbara datorn igen, den här gången inte för att se räkningarna utan för att mäta sanningen. Jag hade bytt ut så många år av mitt liv mot det som andra kallar social status. Kanske hade jag fel när jag trodde att om jag gjorde mitt bästa skulle min son inte glömma sina rötter. I mappen, Chiles framtid. Jag hade sparat allt från studieavgiftskontraktet, hyresräkningarna till kvitton på läroböcker. Jag var så noga med att inte göra anspråk på det, men för att påminna mig själv om att jag är användbar. Jag hjälper fortfarande min son att gå framåt. Men nu kändes varje siffra på skärmen som ett knivhugg. Jag öppnade en annan fil. Helen JPG. Ett foto på min fru taget i butiken den dagen Kyle blev antagen till universitetet. Hon var iklädd en blå jacka fläckad av färg, en kopp kaffe i handen och ett vänligt leende. Jag minns precis vad hon sa den dagen. "Älskling, vi klarade det. Vår som kommer att få ett annat liv." Jag låg också utan att föreställa mig att det annorlunda livet skulle vara en plats där han skulle behandla oss som främlingar. Plötsligt vibrerade telefonen. Skärmen visade Chiles namn. Jag tvekade några sekunder och svarade sedan. Hans röst var hes och darrande. "Pappa, jag är ledsen. Jessica." Hon är i panik. Pressen slutar inte ringa. Någon spelade in en video igår kväll och laddade upp den på internet. Hela sällskapet såg allt. Jag sa ingenting. Lyssna bara på hans ojämna andning. Hon är rädd för att förlora sitt jobb. Pappa är rädd att de ska säga upp hennes kontrakt på advokatbyrån. Hon gråter. Hennes mamma försöker trösta henne. Jag sluter ögonen. Min röst är lugn. "Kyle, jag frågar dig bara en sak. När din fru sa att jag var okunnig, att jag inte förtjänade att vara på hennes fest. Var var du?" Det var tyst i andra änden av linjen. Jag hörde honom ta ett djupt andetag och sedan viska. "Jag ville bara undvika ett större problem."
Betyder det att du valde att vara tyst? Jag visste inte vad jag skulle göra. Du visste inte eller skämdes du över mig? Den frågan gjorde luften tät. Efter en lång stund sa han tyst. Pappa, jag hade fel. Jag visste inte att hon skulle säga sådana saker. Jag svarade, misstaget var inte att du inte stoppade henne, utan att du glömde vem som fört dig dit du är idag. Jag hörde hans dämpade snyftningar, men istället för ilska kände jag bara trötthet. Kyle, be inte om ursäkt. Let life take you, as your mother asked me. Tusa bills are no to lesson, and every lesson has a price. I hung up, put the phone on the table, and looked toward the backyard. In that place, years ago, Helena and I taught Kyle to flee och kita. Now, only to vind blev trug till oldstring, whispering like or minder. What flis to high and forget its roots. Soner och later, snaps the string. Det non, ville revjeving som electrical repair contracts inte upp, me från vudstay-stopp vibrating. Message, calls, social media notifications arrivered innan avalanche, as if someone had flipped a switch for the whole world to see me family's business. On the screen was a hot video, Jessica screaming, "Get out of here!" in the middle of the wedding, followed by the scene of me call, me calm voice talking about $425,000 and an immediate payment clause. Hundreds of comments shared thousands of times. Someone gave it to headline, be the kicks fatter-in-law of party, not knowing a paid for her law degree. I didn't know if it too lag or say. Me som kalera 5 minutes later. His voice was khas. Dad, I didn't know this would yet so big. The newspapers, the radio, everyone is talking about this. Jessica is in a panic, hiding in her room. Maybe she should stay there and think, I replied with a deep voice. He begged me. Dad, I beg you not to say anything else to the media. They are asking if you really lent them the money, if you have paupers. I låg head softly. Son, I am an electrician. I always work with paupers. Without paupers, no current is safe. Into afternoon, the Chicago Tribune publicerade an artikel. The wedding that became a lesson on class and gratitude. They wrote a neutrale, but the comments were not. That father is a man of the century. If we were him, he would have done even more. The world needs more fathers like him. Men ville, Jessica's social networks exploded. She posted a status. I am being defamed. But her calls help is actually financial manipulation. Beloved people argued heatedly, but ten van bevant witnesses of the party began to speak. Julia Martinez, Mr. Peterson, M.R.S. Andersson, tog sig över sitting ner till terras all confirmed. He just stod där telling the truth without insulting anyone. To Bruden, on the other hand, was screaming, calling him ignorant. Be night, the laughing where Jessica was about to start working and said that it was temporarily suspending her contract until her ethics were verified. Kyle called again, his voice fyllas. Dad, they have suspended her. She has lost everything. Do you hear me? I was silent for a moment. No, Kyle, she hasn't lost everything. She has just lost the mask. I looked of the hop. The sunset light illuminated the rolls of copper neatly stacked. My old was simple. If a vire broke, it was reconnected. But people's hearts were not that easy. Dad, what do we do now? I asked with a weak voice. Learn to take responsibility. Both of you. And me. I won't say another word. The light is now yours. See where it skines. I hung up. I sat at my desk. I outsided the hop. The sunset fell like a current, fading into the darkness. But some evigricknet the lesson I had started last night was still running, constant, like an underground circuit. Impossible to cut. The next morning I woke up later than usual, not from fatigue, but because there was suddenly too quiet, the silence of someone we no longer needs to prove anything. I poured myself coffee, tuned on the TV, and as expected, our story was on allt news. On the local channel, and unsure was reading. The video of the Bruden kicked at her father-in-law, paid for both of their studies,
has gone viral with more than 2 million views. Ten de repeteert de scene very tuned and dan left a party. I saw my image on the screen, to slightly hunched back, to slow steps, but to calm look without resentment, without boasting. Someone commented in the small box on the screen. That is not revenge. It is dignity. The phone rang again. It was Richard Steinberg, my bank manager. Frank, I just want you to know that now my whole office is talking about you. And one more thing. What you did is completely illegal. They have no way to see you. I started logging. Richard, I didn't do it to win a lawsuit. I just wanted them to understand the value of $1 the moment they spend it vitegt kniving vi oss vitet for it. Anyway, replied Richard, you have tagged the wall city or lesson. I hung up and looked toward the backyard. Kajsold oak tre was still there, very ons hung tire swing for him. So many years have passed, and the roper is still strong, despite the rain and wind, but the bond between father and son in a single night had almost broken. At noon, Kyle called again. His voice was Erikas old firm is talking. Some say she is all liar. Others call you a tyrant. She can stand it, eh? She is thinking of suing you. Is I had. If she wants to sue, let her do it, eh? But let her remember what I have in me hands. A contract, a signature, and me honor. Her är mig ned silent and inside kvietle. Dad, I really didn't know this would go so far. Everything is breaking. No, son, I sighed softly. Only what is fake breaks. What is true remains. That afternoon, a neighbor came by and brought me to printed newspaper. On the cover, there was a photo of me leaving the country club with the headline. The father vi all taugt his daughter-in-law a lesson in gratitude. Below, the columnist commented, in today's society, where titles are valued over character, perhaps we need more people like Frank Mason to remind us that glädje is not wisdom and that money cannot buy respect. I folded the newspaper and smiled to myself, not out of pride, but because he remembered Helene. If she were alive, she would probably say, see, sometimes you just need to keep quiet at the right moment. Forever on to hear you. I took a sip of coffee, watching the sunlight enter through the window. The small house suddenly felt brighter. Not because the day was prettier, but because he knew that some shadows only dissipate when the light of truth is tuned on. That afternoon, the city seemed to know me stora. In every coffee shop I passed, people commented that the electrician did the right thing. Some even nodded. Sometimes the most expensive lesson is the price one has to pay for oneself. But among the support, there were also others. Some young people wrote on the internet. He went too far. He used money to humiliate others. I read it and just smiled. Every generation needs to touch a socket to understand how strong electricity is. At night, ville tiding up the hopp, Judia Maria Martinez Khaled. Her voice was grave and serena. Frank, I witnessed everything that happened that day. The press can edit, but I don't forget. If Miss Jessica or anyone else tries to sue you, I will testify in your favor. I låg softly. Thank you, ma'am. But I don't want to turn this into a legal battle. I just want me some to understand what college does in etik. Respect is never free. Still, she sighed, you hold prepara. She is looking for a lawyer. Indeed, not long after, Richard Steinberg sent me a copy of a legal document. In it, Jessica's lawyer accused me of financial coercion and exploiting my family position to manipulate. I read every in a carefully and tin låghed. Alla student graduating with honors and forgetting that her signature is also proof. Richard. Yes, her replied with a tone between joking and annoyance. She is cutting her and power code. That night Kyle came again. Her look had haggarded vitred AS. Dad, Jessica is desperata. She says if the press doesn't stop, she won't be admitted to the bar. I satt in a chair and looked at me son. Son, I don't wish for her to fail, but sometimes failure is the beginning of conscience. I was silent for 3 years,
believing that skindness would be the tuned. Now he knows silence also has its price. He lowered his head and said quietly, Dad, I was wrong. He let others to see the what class you belong to. He patted him on the shoulder as of us touching at in vire. You were wrong, but a broken vire can be ruined. The question is if you are willing to scrape of the bone to reconnect it. When Kyle left, he looked toward the shop door. Outside, it began to rain. Drops drumming on the tin roof. He sat in silence, listening to the sound of rain mixing with the metallic pounding in my heart. Helene said to say, the rain does not distinguish between roofs, but only choose a way know how to cover themselves do not yet wait. I said, my benauta rain was klädning vad rema ned och falsa hud. Tomorrow, if Jessica really wanted a confrontation, I would not be afraid because justice is better. Late than never. 2 days later, on a foggy morning, Acker stopped in front of my house. I looked at the window and saw Kyle get först antin Jessica. She wore a grey coat, her tied up in a hurry, face pale and days red, as if she had cried all night. There was no trace of the proud bride from that day. Only a young woman trembling with fear and shame. I opened the door. I said nothing. I just gestured for them to come in. They sat at the kitchen table where Helene used to make breakfast. There was tick. The ticking of the wall clock could be heard with every second. Jessica spoke first with a trembling voice. Mr. Mason, I know I was wrong, but all this has gotten out of control. I have lost my job. The firm withdrew the contract. The press wanted to leave me alone. Please stop. I looked at her. My eyes no longer have anger, only tiredness. I am not doing anything anymore. Jessica. It was the words that night that started this current. I just let it follow its natural course, action and consequence. She lowered her head. Tears fell. Kyle took her hand and said softly, Dad, she knows she was wrong. Me, too, but please don't let this ruin everything. I tuned take him with a grave voice. Kyle, what ruined it wasn't it nev spapers? But your silence when she called your father ignorant. But look had done. I got up. I opened a closet and took a thick folder of documents. Put it on the table. Inside were all the papers. The loan contract, transfer statements, tuition bills, wedding invoice. Every page had a date, a time, a signature, a clear number. I kept this not to rub it in your face. I just wanted that one day when you were mature enough, you would look at it and understand that every opportunity was a price that someone else paid. Jessica tremblingly touched the first sheet. Her eyes scanned the moons. $82. 000 tuition a year, $15, 000 för the prepkurser, 3,200 för a laptop, 4, 000 för the wedding dress. She sobbed. I had no idea it was so much. People usually have no idea, I replied. Because they are used to receiving without counting. She sobbed hookingly and then said quietly, I am so ashamed, Mr. Mason. I really believe it was better. That having more studies meant knowing more. But it tuned that I was the most ignorant one in that room that day. I sat back down, speaking slowly. I don't need an apology, Jessica. I just need you to remember that knowledge without gratitude is just an empty shadow. Helene, you said to him say, if someone does think above their head to admit a mistake, do not step on them anymore. I say head, watching Jessica wipe her tears. It's okay. I don't want to ruin anyone's future. You can renegotiate the debt payment with Richard, but gussing it yourself answer with honesty, not with pride. Jessica looked up with teary eyes. Thank you, sir. I nodded slightly, my voice softer. You're welcome. Pay with your actions. The kitchen went silent. Outside, the midday sun antered through the window, illuminating the white papers as bright as an electric light. Helene, I thought maybe she was right. Some timmes forgiveness is also a way of teaching. The next morning,
I satt inte pork with a steaming cup of coffee in my hand. Ta! Leo tumner oss crisp. The chaos calm. Only to whisper of oakly was curled behead. This parkos where Kyle satt to do homework as a shayed, where he tugged him tag strip copper virus, tom connect two ends of a circuit so the light would turn on vitet hutsequating. Now the boy was sitting there again, bigger, more teared, and quieter than ever. Härifrån, ele, still in yesterday's wrinkled hit, is sunken from insomnia. He didn't speak. He let him break the silence. After a long vila, he sighed. Dad, Jessica can't sleep. She keeps reporting that she ruined everything. She's looking for a new job or anything. She says she wants to start over, that she wants your forgiveness. He took a sip of coffee, looking into the distance. Forgiveness is not a debt that can be broken, and that's it, son. It is a process. But at last, she started with the two words you haven't said. Kyle lowered his head. His voice cracked. I am sorry, Dad. Not only did he stay silent, he was also ashamed of you. When he saw everyone looking at you differently, instinctively, he lowered me head. He forgot that you have never lowered your head before on your own. He put down the coffee cup and looked directly at him. Kyle, you don't have to be ashamed for being wrong. You just need to have the courage not to do it again. Do you know why he did what he did? Not to humiliate anyone, but so you would understand that respect is av en current. To light only tun som en IT flops inte right direktion. He looked up with teary eyes. Dad, I fick väl go back in time, I would. Stop, Jessica. See, I am proud of you. Time does not go back, I replied. But there is something stronger than time. Action. You can start over BMU live from now on. He nodded. A sparrow landed on the railing, sang a little, and flew away. I remembered Helene. If she were alive, she would be smiling now, seeing her son Noah take off his head with losing dignity. Kyle sighed slowly. Jessica says she wants to see you again. This time not to us, but to tank. I remained silent. The wind blew through the trees, dragging some yellow leaves that fell on the steps. When she really understands that gratitude is not expressed with words, but with actions, then he will listen to her. We stood in silence. The morning sun cast over the wooden table, drawing the shadows of two men, one old, one young, but looking in the same direction. No one said anything else, but he knelt in that silence. The trio that had broken that day was coming back together. There were no more sparks, just a soft light, and octave illuminated the face of the people we were learning to love each other again. A week after that morning, I was working in the shop when I had a car stop outside. It was Jessica. She got dressed in a white Highlandians. No makeup, her eyes still a little SOI, but with something different. A calm and sincerity hadn't he seen before. I wiped my hands on a rug and waited. She approached, stopping for a moment at the threshold. Mr. Mason. Her voice was so low it was almost a whisper. I know you didn't want to see me, but I need to tell you this. I crossed my arms, leaning on the wooden door, and motioned for her to continue. I don't come to ask you to forgive the debt or to justify myself. I come because today I was accepted at a small law firm on the west side. The pay is low, the work is hard, but it is a real job. I want to start over on my own merits. I looked at her in silence. She continued. On my first day there, I met people I would never have paid attention to before. Plumbers, drivers, a single mother seeking help at the center to resolve a mortgage debt. I realized that all this time I talked about justice without understanding that justice starts in the heart. I saw hans likejus, and I was ashamed of having despised them. Her voice trembled, tears fell, but without weakness. Mr. Mason, thank you for giving me the lesson that law school didn't teach me. I nodded slightly, still without speaking. She slowly took an envelope out of her pusher. This is the first payment, $2,100. I wanted to give it to you in person, not through the bank. Not to prove anything,
but to say accept me responsibility. I lyckades till envelope in her hand. Till besvären till mani, but I sa vi till klele. This time I didn't bo I presumption but ready med self-esteem. I didn't accept it immediate elle. Jessica, I don't need you to pie fast. I need you to pie correctly. According to your ability and the person you are learning to become. She nodded, smiling slightly through tears. I understand. Before leaving, she stopped and said quietly. Kyle's sister keeps MRS Helen's photo in the hop. She would be very proud of you. I said softly. If you really believe that, then don't waste this lesson. Let others see you saints. That is the only way for Helen to be proud. Jessica bowed her head in farewell and headed to her car. I watched her walk away, her silhouette disappearing among the trees. On my desk, synligt anterred through the window and illuminated an old pair of pliers, reflecting a small but clear light. I touched it and smiled slightly, not for having one, but because he understood that the most powerful thing in the world is not electric current, but gratitude that has been ignited. The following days passed in silence. I returned to my routine in the hop. Virus, switches, the smell of wood metal, the hum of drills. But something in me had hanged. Every morning opening the door, I no longer felt that heavy winds. Maybe because finally the current had flowed back in the right direction from pine take for evenness. One afternoon, Kyle came with a paper bag. Dad, Jessica asked me to give you this. I opened it and saw inside a photo printed in large format. It was a wedding photo, but not the one from the country club. This one was taken in a small shirt with natural light, simple, and in the bottom corner, a handwritten note. Thank you for giving us the chance to learn to be people again. Beloved verbal signatures. I looked at it for a long time. There were no longer luxurious wedding dresses or ostentatious smiles, only to real face, simple, a little trembling, but warm. I nodded slightly. This time did you know him to look directly at the camera. I sighed half jokingly, half seriously. Kyle sat down, his voice grave. Dad, I want to thank you not just for the money or for forgiving Jessica, but for teaching me what it is to be a real man. Before I tog a strong man was someone successful with the grease, with money, but you taught me that being strong is choosing the right thing, even if you have to be alone. I read my ned sealant, pouring more coffee, the aroma filling the kitchen like in the old times with Helen. Kyle, you know one thing, I sighed, my voice grey but warm. I don't need anyone to tell me if I am right or not. I just need to know that you have understood. That is enough. He smiled with slightly red eyes. I understand. Dad? I want to let my son grow up without knowing where his grandfather is. I looked toward the park where the afternoons and filtered through the old oak. That sentence moved me. Maybe once only truly heal when one thinks of the next generation. Before leaving, Kyle stopped at the door and tuned. Oh, and one more thing. She said that this month she will continue sending the payment on time, but not out of fear of debt, but because she wants to keep her promise. I smiled. Good. Once people learn to keep their word, they also learn to live with decency. After he left, I stayed on the porch. The wind brought a slight smell of burnt wood from the nearby workshops. I watched the skidarken and told myself, Helen, do you see? The tree we planted was whipped by the wind, but it didn't break. Now new leaves are coming out, and for the first time in many months, I allowed myself to smile for real. Not for having won, not for revenge, but because I felt that the past had finally reconciled with the present. 6 months passed since that night at the country club. Spring had arrived. The oak in front of the house had new hoods, as green as if it had never known a storm. I kept working regularly in the hop, getting some important contracts. The laughter of the young apprentice made the space feel less empty. And some times during the break they mentioned the story of the electrician who taught his daughter-in-law a lesson as an anecdote. I just smiled, neither denying nor boasting.
Life is long enough for viewer wants to understand how understand. One afternoon ville tiding me desk, Kyle Khaled. His voice was soft but radiant. Dad, Jessica is a bird to even bit. I re mig ned silent for a 5 seconds until stated looking. Are you going to be a fatter already? Yes. She wanted you to know her before I knew Elsa. She said that if it is a girl, her name will be Helene. I skvissade till phone, enable to say av vad. Och utsida, till vind blev trug till tres. Till scent of lavender from till backyard antered softly. On your cycle of life was about to begin. A smooth as a closet circuit. Kyle, when you hold that baby, you will understand why I did all this. When you love a child, you know that parents don't need to be tanked immediate eller. Just that their children don't forget them. The was silent for a moment, his voice broken. Dad, I won't let me doctor forget her roots. I promisa. A 5 weeks later, I went to the hospital. Jessica was in bed, her face teared but radiant. In her arms, she held a teeny baby wrapped in a white blanket. When she saw me, she nodded slightly. Mr. Mason, thank you for coming. I don't know if to thank you enog, but I hope little Helen grows up loving her grandfather's hands. I sat down and gently touched the baby's little hand. Her skin was soft, warm, and so fragile it made my heart tremble. I saw Helen's image in each of her features. The slightly curved eyes, the vergin, the soft and big breathing like on your promisa. Hello, little one, I said very quietly. Welcome to this world. I hope you grew up appreciating the simplest things, a hug, a pair of hands, and gratitude. Jessica broke down crying and Kyle by her side put a hand on my shoulder. Dad, everything will be different from now on. I promisa. I nodded. Tears fell vitet med trying tauhide dem. In that moment, I saw Helene, not in a photo, but as if she were there, smiling with her tender look. Leaving the hospital, the sunset covered the road. I stopped the car take the side and watched the sun sink behind the distant buildings. There are lessons that do not need to be repeated, only continued. I tog it. And in my heart, I never the light at the end of the day was not that of the sun, but that of forgiveness. That some of my life remained the same. I opened the shop in the morning, closed it in the afternoon, and on weekends visited little Helene. The baby grew faster than I imagined. Her pink skin, her eyes open with a curiosity that seemed to cure hon to all world. Every time I held her in my arms, I felt my heart light in. The cold and darkness I had felt for so many months seemed to dissolve with the warm breath of the baby. One afternoon, Kyle arrived at the shop with his feet stained with paint and double in his hand. Dad, this is this month's payment. Jessica sighed that even if things are difficult, she wants to keep paying for herself. She is working overtime at the Community Legal Assistance Center and I am doing consulting for some small constructions. We are good, Dad. I smiled. I'm glad you're well. Don't rush to pay. This step is not paid with money, but be living correctly. He nodded, looking around the shop. Can I help with anything? Yes, you can, I sighed, handing him a pair of pliers. Help me check this old wiring to see if there is any broken circuit. We were kept together with a talking muck. The creaking of copper wires, the sound of a nail falling, the wind snö-åking through the window. I looked at Kyle's hand holding the screwdriver, a small scratch on the thumb, the wound of work, so meeting I had forgotten. I låg head. Do you know if two used the pliers yet? He smiled and replied, Relax, Dad. I still remember. It turns that connecting wires is like connecting people. You have to scrape off the burnt part before you can solder again. I patted him on the shoulder, my gaze warmer than the midday sun. Exactly. But remember, don't let the current always flow in one direction. Forgiveness also needs to return so everything lights up equally. That afternoon you stopped be with the baby. She stopped at the door, her face teared but serena. Mr. Mason, Helene sleeps very well. The nurse says she smiles in her dreams.
I looked me granddaughter antinnet Jessica. She lowered her head and sighed quietly. I know I will have to pay this debt for a long time, but it doesn't matter because this time every dollar is proof that I am no longer afraid to look you in the eye. I smiled kindly. Don't look at me as a creditor. Look at me as someone we owns believe you could be better. She hugged the baby tighter, tears rolling down her cheeks. I said nothing else. I just gently put my hand on the girl's head. She started and grabbed my finger with her whole little hand. In that moment, I felt as if a switch had been turned on some heavier in my heart. A small warm light spread through the hop. Helene used to say, electricity only makes sense when it is transmitted, and love only makes sense when it is for even. I saw mother and daughter walk away. The sunset fell, the smell of welding mixed with the wind. In my mind, I tog it, maybe the currents into old finale laid take the same place, the heart of an vihåknov som tek livet and be grateful. A year passed. Life returned take its rhythm, but my heart was different. The electrical hop worked better than ever. Orders increased, and the young employees called me Don Frank. Half jokingly, half with respect. Every time they asked about last year's story, I just smiled. There are virus that when broken are even stronger after joining them. Every night, I sat on the park looking at the oak in front of the house. Under the tree Kyle had played on the swing. Jessica had come to ask for forgiveness. And now little Helena was learning to walk. Every time she took her first steps, her laughter lit up the whole space. I often picked her up in my arms and she laughed out loud, her small hands reaching for my face. Every time that happened, I had my wife's voice echo. See, the light is still here. It just found another way to return. One afternoon, Kyle came and left an envelope on the table. This is the last payment of the debt. Dad, I looked at him and smiled slightly. Keep it. That money is now for your doctor. I no longer need it. But, Dad, what I needed you already paid me. With the way you lied, with the look you had today, you held your doctor and understood that love is also responsibility. Kyle was speechless. He poured more coffee. The aroma spread like into old days with Helene. You know one thing, he sighed, my voice grey but warm. When you were little, I taught you that electricity only flows when the two pulleys are connected correctly. People are the same. On one side is love and on the other gratitude. If one of the two is missing, the current goes out. He nodded wheat-bricked eyes. We sat watching little Helene play in the yard, holding a piece of copper wire, logging. Jessica was at the door with a calm look, no trace of the pride of the previous year. Dad, she sighed quietly. If it weren't for you, we would never have understood what a family is. I smiled. Family is not a place without mistakes. It is the place where we learn to forgive and repair broken circuits. The sunset fell. The light touched the electric cables hanging on the wall, shining like memories. I looked at my hands. Kalle said, "Tanned be the sun, but as from us always." Helene, I twigged in silence. The lesson you interested tell me has been taught. I took my granddaughter in my arms. She stretched her hands to grab the collar of my kit. Smiling radiantly, I said quietly, as if speaking to myself, Grandpa doesn't give a second chance. The only give chance that have been in need. And you, little one, remember the light is only truly beautiful when it is turned on from the heart. The he darkened. It turned on the park light. A yellow light covering the old roof. The small house lit up in the night, warm and quiet. A sickle head closed. Not with a thunder, but with a light of forgiveness and gratitude. If this story has captivated you, like the video, subscribe to the channel, and share your thoughts in the comments. To hear the next story, click on the box to the left of the screen. Thanks for watching.